sådana festligheter. Ja, jag har fått skit för det. Då har vi fått skit för det förr. Ja. Hej på er! Hej. Hej! Nu kör vi så här. Ja. Det var ju meningen att vi skulle träffas idag, men du har ju varit sjuk. Så vi sitter på olika orter idag. Ja. Men det funkar lika bra det här. Ja. Och vi tänkte ju analysera alla lag så här långt i SHL då. Och vi börjar nerifrån och upp. Sen kommer det såklart vara lite extra fokus på Brynäs då. Men vi ska försöka analysera alla lag i SHL pratar vi om alltså. Ja. Ja, sen en sak till. Hellweek, har du återhämtat igen eller? Ja, lite. Det var ju Det var rätt ju... segt. Ja, men det var ju bra att vi fick med oss 2 vinster i alla fall, så att det inte hade varit lika segt. Nej, det var ju lite lättare, men det var ju segt som sagt att åka hem från Skellefteå. Men det hade varit ännu tyngre om vi inte hade haft någon vinst där. Nej, och vi förlorade med 5-2. Ja, sen var det ju inte så roligt i Globen. Det får vi ju. Nej, det var inte så kul. Men Det ja. var segt. Men vi kommer tillbaks. Ja, men vi börjar då. Och då kör vi med lag 14 placerade Linköping som har skrapat ihop 16 poäng. Vad säger vi om dem? Om du börjar. De hade ju inte så enkelt där i början. Och sen så har de den här Vrana. Vad heter. Ja, just det. Visst heter det? Ja. Han har inte heller... Men han har inte han har spelat. Men alltså, han har spelat lite matcher och han har väl gjort poäng. Men du sa ju att han var bänkad någon match. Ja, det var någon match som var bänkad. Men Linköping var jättedåliga först. Och sen så vann de väl 4 raka eller något sånt där. Men vad jag läst så var det att målvakterna var väldigt bra. Sen slog de i Brynäs med vad vart det där? 7-5 eller 7-4 eller något sånt där. Så i den. Men sen har det ju rasat ihop helt efter det. Ja, Så, nu är det väl nej, nu är det väl typ 7 raka förluster eller vad det var. Nej, de har kämpat på alla plan. Sen är det ju lite, jag har lyssnat lite på så här poddar och Dave Branna och de har ju någon mer Shore heter han. Han har ju inte heller levererat, han har gjort sig 1 mål. Så det är många som inte köper in där. Så det funkar uppenbarligen inget bra. Så Linköping har lite att jobba med får man väl säga. Ja. Ja, hej katten. Ja, han är så jävla jobbig. Han vill vara med. Ja, sen hoppar vi till 13:e plats då. Och då har vi ju HV71. Ja. Ja, de var förväntade att vara där nere och de är där nere. Men jag tycker det är så tråkigt för de är ju där nere varje år. Och det är konstigt. De har högst lönebudget i hela serien. De är där nere. Ja, men sen så är det så tråkigt för de köper ju in så mycket nya spelare. Det är ju liksom mer än hälften av laget är ju nya. Ja, det är ingen kontinuitet i det. Nej. Men de vann ju 2 då, sådana som Brynäs förra veckan. Och sen så fick de ju stryk med 5-0 mot Timrå den sista där då. Så de var ju en liten uppryckning. Det var ju ändå starkt tyckte jag med tanke på så mycket som har hänt. Det var ju lite hot och grejer och krav på hans avgång. Och... Ja, men ändå. Kanske lite att de kan klättra någon placering. Man vet inte. Nej. Men det var ju ett av de lagen du och jag hade från början där nere också. Så där ligger vi rätt. Ja. Ja, sen hoppar vi till 12:an då och det är Malmö. Jag vet inte, jag har liksom inte så mycket att säga om dem. Jag har inte liksom... Nej, men vi spelar ju mot dem borta, eller Brynäs spelar mot dem borta och då fick de ju stryk. Det var då Brynäs ledde med 2-0 tror jag efter första, sen rasade det ihop helt. Då var ju Malmö rätt bra. De var först i början med dem också lite samma trend som Linköping. De var dåliga, jättedåliga i början, sen hade de en period där de var jättebra. Och sen har de rasat ihop helt nu på slutet igen. Ja. Så de har ju då till skillnad från HV den billigaste truppen. Så de ska ju vara där nere. Ja, så det får vi se Malmö. Men jag tror att de kommer vara runt de där 2 sträckorna. Ja. Ja, så hoppar vi vidare till nummer 11 då. Leksand. Ja. Och de var ju också förväntade där nere. Det hade du och jag också med va? Ja. Alltså jag vet inte. De gick ju backa och var 18 miljoner eller vad det var. Ja, om det inte var ännu mer. Ja, jag kommer inte ihåg. Ja, det var mycket i alla fall. Och alltså jag tycker att det har gått bättre än vad man hade förväntat sig för dem. För att man trodde att det verkligen skulle vara liksom dåligt verkligen. Ja, och sen de har ju fått göra sig av med en del stjärnor. Sen, nej men det är nog där någonstans de ska vara. Och
Sungen hade ju varit inne på något så här forum och tittat på Leksands forum och där är ju inte alls samma krig som det är på andra lags forum och det innebär väl att de är lite, det är klart att de är missnöjda när de förlorar men det, man är nog förberedd på ett annat sätt att vara där nere. Ja. Ja. Nej. Vi slog ju Leksand också, 3-2. Det var skönt att slå dem i alla fall. Ja, sen hoppar vi upp till 10:e plats då. Där har vi ju Brynäs IF då. Ja. Och det här var ju inte vad vi förväntade oss från början. Nej, verkligen inte. Nej. Ja, Ja, det finns inte så mycket att säga. nej, men jag såg en intervju med Hjellstedt häromdagen. Jag vet inte om det var en jävla tidning eller var det radio. Ja, det spelar ingen roll, men han var inne på det att alla lagdelar fungerar, men aldrig tillsammans. Alltså, antingen fungerar försvaret, men då fungerar inte anfallsspelet och tvärtom. Vilket då skillnaden, förra året fungerar allt hela tiden. Så det är väl det som är den stora grejen nu under uppehåll och verkligen få ihop det här. Att båda delarna ska funka. Sen var Sungen och jag inne på att det kanske måste in någon back till. Källgren hade tydligen varit med och tränat häromdagen hela träningen. Det är bra. Hade de inte träning i morse? Ja, jag läste det. Ja, han var ju med då. Ja, okej, det kanske var i morse. Ja. Så det är ju positivt sak. Sen var ju Axel Andersson och Hägg med i landslaget igår. Och jag har inte sett något, men jag läste om det. Båda gjorde tydligen väldigt bra ifrån sig defensivt, ska vi säga. Så det är kul. Ja, man får hoppas att Hägg gjorde några riktiga tacklingar. Ja, Hägg, han är ju favorit nu när vi åkte runt. Han är ju delar ut frimärken som vi säger. Det är många som har råkat ut för. Han har väldigt fysik. Han är inte så bra på uppspel och sånt, men han är jäkligt bra defensivt. Ja. Så det är ju kul. Vad säger vi mer om Brynäs? Ja, det drar ju igång sen på... De har ju först CHL nu på tisdag. Och sen så har de då Malmö hemma på torsdag. Jag tror att jag ska åka och titta på båda matcherna. Du ska väl gå i skolan, antar jag? Ja. Ja, nej men det är klart att man inte vill ligga 10, men det fanns några ljusglimtar förra veckan ser jag, som jag tycker är om vi glömmer bort Globen-matchen eller Avicii-matchen mot Djurgården. Annars tycker jag det var bra, det såg bra ut. Och framförallt som jag sa förut, Skellefteå-matchen, där såg det ut som förra året tyckte jag. De flög ju fram där, de här omställningarna. Ja, verkligen. Så kopiera den matchen så kommer det nog bli bra. Sen var det ett rykte som har varit lite, det var det här att byta Vrana mot Bellos. Jag tror att det är ett påhitt bara. Jag tror inte det finns någon grund i det där. Nej. Ja, något att tillägga på Brynäs? Nej, Nej. inte vad jag kan komma på. Då hoppar vi vidare till nästa finallag som är Luleå då, på 9:e plats. Ja, och vad säger man om dem? Alltså jag vet inte, det är väl så att alla liksom lag som har tagit SM-guld oftast hamnar lite längre ner. Det är väl liksom... Ja, kanske. Men Luleå har ju gjort 1 mål på 4 matcher. Det är inte speciellt bra. Nej, det är inte så bra. Och nu var ju han Shinnimin. Han blev väl... Ja. Det var ju någonting med honom. Han skulle komma nu, eller han har inte varit med förut väl? Han Men tar en det stod någonting om att han är... Jo, men det stod någonting om att han var avstängd, tror jag. Jaha, ja. Ja, jag vet inte. Vi får väl se. Nej, men Luleå, jag har sagt det förr också nu att Bula gick ut och sa att han skulle sluta. Det kan ju också vara en mindre bra grej då, men det är klart det går inte att hålla sånt hemligt heller längre. Nej, men sen han Karlskogas tränare. För det går ju rykten om att han ska till Luleå. Ja, men där kan han bli bra, tror jag. Han har ju vi haft några duster med. Så man spårar ut på både ena och andra sätt. Ja, verkligen. Ja, nej men vi får se. Ja, Luleå och Brynäs kämpar på där nere. Men de kanske hade uppe sen. Vi får se. Ja, sen hoppar vi vidare till 8:e plats då. Där har vi Örebro. Och nu ska jag säga, Örebro sågade ju du lite ett avsnitt. Och det gjorde även Sungen lite nu här. Att det är totalt intetsägande lag. Nej. Tråkiga arena, ingen tradition och... Jag vet inte, landar vi där eller? Ja, jag tycker att... Nej, jag vet inte. Jag gillar inte Örebro. Nej, de har ju den här Karlbergskedjan som var hyfsat bra. Men jag vet inte om de levererar heller riktigt på slutet. Jag vet inte.
Men när vi var och tittade så jag tyckte inte att Örebro var alls bra då. De 3-2, jag tyckte det skulle sluta mycket mer den matchen, men de kämpade ju klart. Ja. Ja, så Örebro är nog, jag tror de ligger lite högt ska jag säga. Nu mot dem. De kommer nog trilla några placeringar. Ja. Ja, sen hoppar vi vidare till 7:e plats då. Färjestad. Det var också lågt ner. Ja, De de hade man ju inte heller räknat topp tänkt. 6. Nej, vi hade väl de topp 6. Men här finns ju det här med att Jörgen Jönsson har kommit in och många säger att han bara kopierar Växjös spel och lagt det på Färjestad. Och där tror jag det blir en liten kollisionskurs. Alltså, Ja. Färjestad har kultur att spela offensiv ishockey. Och sen så blir det defensiv. Men det kanske kommer att sätta sig till slut där. Då blir det kanske jättebra. Men nu har jag även de bästa spelarna. Liksom. Lodin och vad heter han? Sten. Ja. De har ju inte varit liksom så... Nej, de inte har så inte levererat mål, lika mycket. Men liksom. det kan ju bero på det att göra, eller ha med det att göra, att de inte får gå lika hårt offensivt. Ja. Men de kanske hittar en balans i det där framöver, jag vet inte. Nej. Ja, hoppar vi vidare till plats nummer 6 ovanför sträcker och det är ju Timrå. Det är väl en förvåning. Timrå kommer väl ovanför, ja. Men de har väl också tappat många spelare, var det väl? Ja, de tappar ju massor, nästan hela första kedjan inför den här säsongen. Så det kan vi väl... Men de var väl ovanför, alltså sjätte förra säsongen också. Ja, De var ju ganska högt upp förra säsongen också, tror jag. Ja, jag minns det. Ja, men då var de ju bättre, men då hade de ju den där första linan också. Men sen har de en nya tränaren, Ugglan som jag säger, men det är ju Tommy Samuelsson och han är ju väldigt erfaren tränare. Jag tror ju de spelar ju defensivt. Ja, så jag vet inte. De kanske dalar någon placering, eller vad tror vi? Ja. Ja, vi får se. Sen har vi på 5:e plats Växjö. Ja. Världens tråkigaste ishockeylag. Ja, verkligen. Gud, förutom- inte alls kul. Förutom mot Brynäs, då öste de in mål. Verkligen alltså. Alltså när de spelade Gävle. Sen fick vi stryk där nere också med 2-1. Va? Men Växjö, jag tror att de är där de ska ungefär 5. De kommer nog hamna där någonstans. Inte allt för roligt att titta på, men de spelar smart och de gör mål. Har ett jäkla bra powerplay. Ja, hoppar vi vidare till plats nummer 4. Och här har vi ju Djurgården. Det är väldigt förvånande faktiskt. Det är en stor skräll. Ja, alltså verkligen. Ja. De kanske blir som Brynäs. Ja, efter så här många omgångar att de skulle ligga 4, det såg inte jag. Nej. Nej, gud. Alltså, det var ju där på Avicii, första matchen de spelade på Avicii. Där förlorade de väl med, vad var det, 11-2. 11-2. Eller 2-11 då, mot Frölunda. Då såg det ut som skulle rasa ihop helt. Men som jag har varit inne på tidigare, de har en jäkla förmåga att alltid komma tillbaks. De åker på en riktig propp, sen är de hur bra som helst. Det var ju lite det som hände mot Brynäs. För då fick de stryk med 6-1 mot HV 2 dagar innan. Och sen mot Brynäs var de ju, Brynäs hade ju ingenting. Sen vet inte jag om det beror på att Brynäs var dåliga eller Djurgården var bra då, men nej, det är imponerande. Så Wikegård har ju verkligen fått till det och han har gjort bra med det där och de här amerikanerna, det ser väldigt bra ut. Och sen så har de med Hellberg i mål, han är ju stabil. Verkligen. Det var ju lite roligt när vi var där i Avicii, hans dotter och fru var det va, som kom ner där och hälsade på honom innan matchen. Så vi satt precis bredvid, det var lite kul. Han är stor, han är jättestor Hellberg. Ja, då hoppar vi vidare till 3:e plats, upp till Norrland igen, Skellefteå då. Vad säger man om Skellefteå egentligen? Jag vet inte. Pudas. Pudas, alltså. Nej, gud, den där människan alltså. Han är dryg. Han var dryga när vi var där uppe också i Brynäs på oss upp och gap och skrek. Ja. Ja. Nej, men man får väl säga att de gör det bra. De har ju en ny tränare, Hermansson. De gör det ju bra. De ligger ju 3 och jag tror de kommer vara där uppe faktiskt. Sen var ju Brynäs helt överlägsna då, men jag vet inte. Nej, de har bra fart. De har bra snurr och de hade jävligt bra snurr mot Brynäs också. Det kunde jag studsa in någon där, det ska man ju säga. Ja. Ja,
Sen hoppar vi till plats nummer 2, Rögle. Mm. De fick Jag har stryk. aldrig liksom... Vadå? Vad sa du? Nej, men jag har aldrig liksom fått en riktig bild av att de ska komma så högt upp. Nej, De de var var... inte, de var inte så bra förra året. Men de Nej. har ju han nya tränaren Tangenäs som uppenbarligen är väldigt bra tränare. Mm. Så det gör ju sitt. Och sen hade de fick ju stryk sist, men innan, det var mot Leksand, men innan där har de ju vunnit en jäkla massa matcher. Mm. Så Ja. nej, det är en stor överraskning också. De blir nog farliga tror jag. De ser stabila ut, väldigt stabila. Det tror jag också. Ja. Ja, sen har vi första platsen då. Mm. Frölunda. De Ja. är ju helt felfria. Jag säger att det är de som tar SM-guld. De har 2 skitbra målvakter. De har jättebra backar och de har jättebra forwards. Det enda som var Goilar när han var med i gubbhörnan, det var ju enda han var orolig för att de inte hade någon målskytt, men det verkar inte vara ett problem längre. Jag vet inte, han menar på att de skulle ha en stabil målvakt, eller målskytt som alltid levererar. Men jag vet inte, de ser hur bra ut som helst. Ja, det känns ju som att alla gör mål i det laget. Ja, sen var de ju då mot Brynäs när vi tittade då. Eller när vi tittade, den som var på i Göteborg. Där var ju Brynäs väldigt bra, vann skotten stort, men Frölunda vann med 3-1 och sånt. Där såg ju Brynäs ganska bra ut och Frölunda var lite där. Men det spelar ingen roll, de gör ju mål och de har 2 jättebra målvakter. Det var ju nu sist här mot Färjestad, han spikar ju en helt den där, Jonsson heter han så. Ja, Ja. så ser det ut. Men vad säger man då? Det är ju HV Linköping tror jag blir kvar där nere. Frölunda, Rögle, de blir livsfarliga. Och sen i mittskiktet där då Luleå och Brynäs måste verkligen rycka upp sig. Det är väl den analys man kan göra av det här. Ja. Jag tror att det är... Nej, men jag tror att, jag tror ändå att Brynäs och Luleå kommer komma ovanför, alltså strecket. Ovanför 6:e plats. Ja, man hoppas ju det i alla fall. För att jag tror att det liksom... Det kanske blir någon förändring i båda lagen nu efter uppehållet. Tror jag. Och sen får vi hoppas att man tränar på ordentligt också. Och sen säger jag ju, Bäckström går ju så här sakta uppåt. Han blir bättre och bättre. Men Silfverberg går neråt. Ja, Silfverberg har inte varit riktigt att känna igen. I vissa matcher är det bra, men... Men Nej, när vi får han se. blir... Istället för att inte ha någon utvisningsminut så har han ju 6 utvisningsminuter nu. Han blir fulspelare. Ja. Nej, men det är så. Han är frustrerad och då blir det utvisningar. Ja. Det är ju så. Jaha, men har du något att tillägga? Det är några matcher som vi har planerat. Jag ska ju nästa vecka, men sen skulle du och jag upp på någon helg också framöver här va? Du ska göra kalas nästa helg, du fyller ju år, men sen blir det väl hockey för dig med, antar jag. Ja. Ja. Ja, ska vi nöja oss med det? Eller har vi någon bomb och något att tillägga eller? Inga? Nej. Du har inget så här du kan komma med något lugnande nu så här. Nej, inte just nu. Ni kan vara riktigt lugna, den har vi inte nu. Nej, just nu kan vi nog Vi inte vara måste så få lugna. se lite mer stabilitet. Ja. Innan du utlovar några sådana festligheter. Ja. Jag har fått skit för det. Då har vi fått skit för det förr. Ja. Ja. Så kanske det är bättre att jag är tyst bara. Ja. Nej, men det är bara att kämpa på. Det är ju inget annat. Och som jag säger alltid, det är bara att gå på matcherna och heja på Brynäs. Visst, det har inte sett så jävla bra ut alla matcher. Men det är inte många matcher som Brynäs inte har fört. Alltså man pratar spelövertag. Så det finns ju potential i det där laget. Det gör det. Ja, verkligen. Och landslagsturneringen tittar inte jag på i alla fall. Jag tycker det är Kalle Anka-turneringen, har jag sagt förut. Jag vet inte varför de ska hålla på med det där, men så är det. Nej. Ja. Bäckström klev ju av, han skulle ju varit med, men han vart ju inte med. Han hade en liten Nej. känning. Det hade Silfverberg förra året också. Ja. Vad ska Nelly göra i helgen då? I helgen ska jag inte göra någonting. Eller imorgon ska vi åka och fira min moster. Moster? Om vi får komma dit. Ja, om ni är friska ja. Ja, nej men det är roligt. Men ja,
Jag spelade in ett avsnitt igår med Drömhus, en personlig intervju. Så vill ni titta på det så lägger jag det här i slutet, kan ni gå in och kolla. Det var ju spännande. Vi pratade faktiskt till och med lite ishockey. Jaha. Till och med Brynäs pratade vi om. Det var ju spännande. Ja. Men det visade sig att han hållit på ett helt annat lag. Ja. Men jag lägger den här i Hon slutet. är ju från Småland. Ja, det var det jag trodde också. Men det visade sig att det var något helt annat. Jaha. Ja, det är spännande. Så får ni gå in och titta på det. Jag lägger den här på slutet. Ja, nej men vi tar helg och sen får ni ha en jättetrevlig helg alla som tittar. Och sen som vanligt tycker det är bra. Kommentera, bli medlemmar om ni vill ha gubbhörnor på måndagar. Inget gubbhörn den här veckan för det inte har varit några matcher. Men Och prenumerera. Nästa vecka. Prenumerera också, viktiga grejer. Ja. Ja, då säger vi tack och hej. Trevlig helg. Ha det bra. Hej då. Hej då.